Ja, det här är för min sesamsallad. Så det blir... Nej, dricker inte kaffe. Ingen kaffe. Bara vatten. Astrid Selmani har dock inte alltid varit särskilt noggrann med sin kosthållning. I tonåren var fotbollen mest ett sätt att ha kul med kompisarna och han tog inte sin uppenbara talang på allvar. Men 2016 fick han en veckaklocka när han kom till Division 1-klubben Kristianstad som då tränades av Joakim Persson. Han var ju den som sa till mig att du måste få upp din fysik. Talangen har du. Du har hur mycket talang i dig som helst, men fysiken måste upp. Och du måste sköta allt runt om. Så han var den enda som egentligen var rak och ärlig mot mig. Var du lite för slapp innan? Ja, det kan man väl säga. Men det man lär sig. Man vill inte, det är i alla fall inte saker nu. Jag är inte slapp nu i alla fall. Det är det viktiga. Var du stökig eller? Kaxig, men inte stökig. Kan ha varit lite stökig också. Men det är också en blandning. Ung tror man är bäst utan att visa någonting. Alla behöver en person som tror på dig och säger de rätta orden. Och de rätta orden för mig var att totalsåga mig. Men så är det. Klarar man inte av det så kanske inte man klarar av elitfotboll heller. Bra sesamsallad eller? Klass. Det är den bästa. Här i stan i alla fall. Jag har inte bakat de andra, men... Nu för tiden har han fog för sin kaxighet. Bra boll in, går över alla. Utom Selmani, och det är mål! Efter spel i ytterligare två Division 1-klubbar värvades anfallaren inför förra säsongen till Varberg, där han återförenades med just Joakim Persson. Det blev omedelbar succé och Selmani gjorde 15 mål när bottentippade boys överraskande tog steget upp i Allsvenskan. Och den nya lagkaptenens vinnarmentalitet tycks onekligen ha smittat av sig. Jag är inte i Allsvenskan för att ha kul. Jag är i Allsvenskan för att vinna. Jag är i Allsvenskan för att ta 3 poäng varje match. Göteborg hemma borta, Malmö hemma borta, Hammarby hemma borta. Det kvittar. Jag ska ut för att ta 3 poäng. Och det är ju egentligen det jag har tryckt med laget på träningen redan. Internmatch, träningsmatch, 5-5, 4-4. Nej, jag kommer gå in och smälla. Jag kommer spela fullt. Jag kommer vinna den här matchen. Det var så var någon träning sen jag sprang hela vägen hem från anfallen och blockade ett skott med huvudet. Ivan, det är det viktiga. Att man får in den här, att vi ska vinna. Hur det ser ut, vad som krävs, blod, knäskål, armbåge. Vi ska vinna. Den här kaxigheten, det kommer gynna oss i längden.